tillbaka igen och vi är fortfarande april. Och ni som har följt oss på vårt första hjälppass vet att vi hade ett jättebra pass. Dock är läget i pedalerna oförändrat och ramperna är snöbeläggda. Vi kunde inte använda dem. Vi hade tur som fick i båten där vid första passet. För er som har undrat och skrivit och sådär, det var extremt svårt. Det var ingen normal trailning. Hur som haver så... Vi hade ett samtal igår, jag, Per, Jimmy, Christer, att vi kan inte bara sitta och vänta och vänta och vänta, och speciellt inte sitta och vänta på att någon annan ska göra jobb åt oss. Så idag har vi tänkt att ni ska få följa med på en dag här i Dalarna. Där mottot blir att vill man fiska gädda, då kan man fiska gädda. Senare står vi här, vi börjar få rent på rampen och det är kanske snart dags att slänga på lite salt och lite grus och åka och hämta båtarna. Vi hoppas att vi kommer ut idag på eftermiddagen. Så där, nu är snöskottningen klar, vi har varit hemma och hämta båtarna och bytt om till lite fiskekläder. Hämta fiskeprylarna och hoppas att det sista som har kvar på rampen har tina upp. Vi har slängt på lite salt också. Halva dagen har gått och det är jäkligt svårt fiskat. Vi hittar inte betesfisken där vi brukar hitta betesfisk. Och det är fortfarande, och vi har 1,5 till 1,7 grader i vattnet. Så det är tufft, men vi har en halv dag kvar i alla fall. Jag tänkte passa på att ta tillfällig akt för er som inte är så bekanta med Esox Gears beten och visa några. Vi har ett nytt gummibete nu som heter Slim Lucy. 26 cm och är ett chadbete. Den här färgen är Alewife, personlig favorit för mig när jag fiskar på betestim, stora betestim. Paddlar riktigt schysst med paddeln även i droppet och funkar riktigt bra med bara käll och skruv. Så det är ett schysst bete, håll utkik efter det. Slim Lucy. Sen har vi ju självklart också en stor favorit till mig när vi fiskar här hemma på Braxätande stora gäddor, det har jag nämnt förut. Troubler, riggad med en extra tail. Ni som träffar mig på mässan vet att jag promotar och visar
jäkligt mycket och pratar väldigt gott om det här betet. Så det är väl värt pengarna att ha en Troubler i lådan, det lovar jag. Sen har vi även Troubler Junior, som är en riktigt schysst mumsbit, speciellt för er som tävlingsfiskar. Ett bra tävlingsbete för att fylla papper snabbt. Den ska ni också hålla koll på. Och till sist så har vi Ferajörken. Fiskas 1-3 meter, slow sink. Kommer jäkligt mycket schyssta färger. Riktigt bra jörkbete. Så nu beger vi oss och avslutar den här dagen. Och förhoppningsvis så krokar vi en jädra eller två. Nu kör vi. Jag är så jävla sur för jag bara Robban hålla i mitt spö. Ja. För jag var på väg ner och filma dig när du sov och så typ skrika hoven så att du skulle rycka till. Och sen bara så gav jag en spö så var jag på väg så här. Sen bara helvete fisk. We'll be right back.